Hej och välkomna till regionfullmäktige i Falun. Vi har idag haft vårt sista sammanträde i de här lokalerna. Under en tid framöver så kommer vi med hjälp av Falun kommun bygga om hallen till en konsertsal för Dalasymfonettan och musik i Dalarna som är under regionens verksamheter. Det är en av de stora besluten vi tog idag. Vi har även beslutat om elektrifiering av bussdepåerna i Falun och Borlänge som möjliggör för batteridrivna, eldrivna fordon som ska trafikera sträckan Falun-Borlänge från och med 2026-2027 någon gång. Så här har vi tagit väldigt strategiska framtidsbeslut och vi vill gärna se att vi kommer att kunna fortsätta med det framöver tillsammans med folket i Dalarna.